står och petar in och till tuggo. Viftar med en ölbiljett och säger: det här är Frogga i Stockholm. Och herr Andersson har drunknat i ett tag av kaffelatte. Han är kontinental och originell. Han är sorglig men utvald att leta efter sig själv. Det är vad som gäller här i Stockholm. För han hälsar man på vakterna vid Stureplan. Han är killen hela dagen i den här stan. Här har man god smak och pengar kvar. Och det stinker från en sushibar. Och här träffas man på någon godkänd pissoar. Det är skönt att känna pulsen och det är